Ja, visst. Ja, visst. Gud, nej, det funkar. Det är så tog jag. Nej, det har inte gjort så bra. Ja, skulle du till tvåan kanske? Nej, jag filmar hissen. Gillar att göra. Jaha, du filmar hissen. Jaha. Det får du göra. Ja, hej då. Hej då. New controller system. Turebergsvägen 11A. I Stockholm. Sollentuna. DEVE, hydraulic elevator.